Jag försvann. Hej Filippa och välkommen till ditt utvecklingssamtal. Nu kommer vi ha en lite kortare variant idag eftersom vi spelar in det här. Och innan du har haft det här utvecklingssamtalet så har du fått ett papper av mig som jag nu lägger upp här så att vi ska få se. De andra också ska få se som kanske förhoppningsvis lyssnar på det här. Och det är att vi i årskurs 3 försöker att lägga prioritering på att det ska vara en anställningsintervju eller en positiv beskrivning av dig själv. Och den positiva beskrivningen av dig själv, det första handlar om, första delen, det är ju för att ni ska vara duktiga och kunna det, att ni vet vad ni är duktiga på, tänka till vad ni är duktiga på inför till exempel en anställningsintervju eller inför att ni ska söka någon skola och de kan ha intagningar ibland. Andra delen, den är ju mer för att ni ska tänka framåt. För att ni ska veta eller försöka tänka till vad ni ska söka vidare, vad ni ska jobba med och så. För att försöka få er mer positivt och att ni ska orka mer i årskurs 3. Där de flesta brukar vara ganska trötta. Så det är där vårt utvecklingssamtal i årskurs 3 försöker att lägga fokus på. Men nu ska inte jag prata något mer. Nu är det du som ska få äga ditt eget utvecklingssamtal. Varsågod Filippa. Tack. Ja, men om jag ska berätta om mig själv då, så är jag en ganska glad och positiv tjej som älskar skolan och tycker att det är väldigt kul att lära mig saker och ja, men gå i skolan, ta del av kunskap, umgås med människor och ha en ja, men trevlig stund. Och några av mina styrkor i skolan är väldigt mycket att jag är driven och jag är mycket engagerad i saker och ting. Och en annan positiv sak är att jag är väldigt nyfiken. Och det som är bra att jag är nyfiken, det är att jag vill lära mig mer saker. Och jag vill liksom ha kunskapen så att jag kan känna mig trygg i mig själv och känna mig trygg i det jag sen ska göra i framtiden. Att jag ändå har liksom kunskap och har, men att jag vet saker och ting. För det är väldigt bra att vara allmänbildad och ha kunskap. Sen tycker jag att det är väldigt kul att ja, men använda huvudet och tänka mycket och få jobba med det. Och det är också en väldigt positiv sak för mig. Och om man ska tänka lite ja, men positiva saker som min chef har sagt om mig exempelvis. Det är lite att jag vågar ta initiativ. Om det är någonting så tar jag initiativ. Och liksom, ja, men bland annat, jag är med i elevrådet. Och jag tycker att det är väldigt intressant att liksom, ja, men vara med och bestämma och känna att jag kan ha en demokrati i skolan och klassen och liksom att få föra fram andra elever och klasskompisars röster och saker de vill ta upp. Det tycker jag är väldigt viktigt och bra. Och sen är jag också handlingskraftig. Jag gör saker och jag, ja, men jag skjuter inte upp saker utan jag tar tag i det och liksom, ja, men, arbetar på. Och sen är jag mycket rak och ärlig och jag vågar stå upp för mina egna åsikter. Jag påverkas inte så lätt av vad andra tycker och tänker. Jag kan ta in vad andra tycker och tänker. Och jag respekterar alla människors åsikter och sånt. Men jag ändrar inte mina egna åsikter för vad andra tycker och tänker. Så, utan jag står upp för mig själv. Och tror på mig själv och vad jag tänker och tycker om saker och ting. Och det tycker jag är väldigt bra. Ja, men lite när jag tar initiativ då. Ja, men i grupparbeten. Jag kan ta initiativ ja, men när vi ska bestämma någonting i klassen. Jag kan till att vi bestämmer så att allas röst får bli hörd. Och att alla får ta del av det man ska besluta. Så att det inte bara är några få som väljer att ja, men det är så här vi ska göra. Utan att alla får vara med och att man ser till alla i gruppen. Och inte bara några enskilda individer. Så det tycker jag är väldigt, väldigt bra och viktigt. Att alla ska känna sig som en del i klassen. Att alla ska få vara med. Och att liksom, ja, men alla får känna att de har någonting i klassen. Och om vi går vidare lite där, hur skolan påverkar mig positivt. Mycket rutiner. Jag älskar rutiner. Och att liksom få gå upp varje morgon tidigt, åka till skolan, träffa människor. Ja, men få lära sig saker. Sen komma hem, kunna plugga lite vidare men också sen kunna ta en break. Ja, men att få in rutiner och få känna att man hänger med. Och skolan påverkar mig också positivt med att jag liksom får ja, men träffa människor, umgås med folk. Och få liksom, ja, men jag blir lycklig av att gå till skolan. För det är kul och det är som att gå till en arbetsplats där man trivs jättebra. Så det är helt fantastiskt. Tycker jag i alla fall. Och med mina kompisar så brukar jag ja, men, spela sällskapsspel och baka mycket. Umgås fysiskt och prata.
Det tycker jag är väldigt viktigt. Så att man inte bara sitter med någon film eller så, utan att man ändå kan göra saker tillsammans. Så det tycker jag väldigt mycket om. Att amen, spela spel, baka, laga mat, ta en promenad. Och liksom bara umgås och så. Och vad som gör mig glad då? Jo, men min hund betyder väldigt mycket för mig. Han gör mig glad. Jag blir glad av att amen, träffa människor. Se andra människor lyckas. Och liksom se andra människor få nå sina framgångar och mål. Det tycker jag är väldigt kul att se. Liksom att de, amen, hur mycket de har kämpat. Och sen så får de någonting ut av det. Det tycker jag är jättekul. Och amen, min familj gör mig glad. Vänner gör mig glad. Skolan gör mig glad. Det är liksom kul att gå till skolan och träffa lärare och få umgås med dem. Så det är väldigt, väldigt trevligt tycker jag. Och vad jag vill efter gymnasiet nu då? Jag tar ju studenten till sommaren. Och jag är ganska, ja, men lite trött i huvudet. Så att mitt mål och min framtidsplan är väl att jobba. Och helst på dagis. För jag tycker att det är väldigt intressant att jobba med barn. Och jag tycker om att se barns utveckling och få en del av barns uppväxt. Så jag vill helst jobba på dagis, men jag är ganska öppen för väldigt mycket. Men liksom få komma ut i arbetslivet och jobba och inte bara direkt sätta sig framför skolböckerna. Just för att jag är lite trött på att hela tiden matas med massa information. Det kan vara skönt att få lite en avkoppling ibland, tycker jag. Och sen då senare, jo men i framtiden vill jag gärna plugga vidare. Och där är väl drömmen att gå polishögskolan. Och då helst polishögskolan i Umeå eller Borås. För det är väl de platserna som verkar mest tilltalande. Men annars är jag väldigt öppen för vilket ställe som helst. För att ja, men jag tycker att det verkar som en väldigt bra och häftig utbildning. Och sen också kunna få komma ut i samhället och hjälpa människor. Och finnas där för människor runt omkring i vårt samhälle. Och hur mitt liv ska se ut om 10 år då? Jo, men jag... Ja, men om 10 år, då vill jag jättegärna ha familj. Jag vill jättegärna ha barn. Jag tycker inte mycket om barn, som sagt. Så jag vill jättegärna bli mamma och få barn. Jag ser mig själv gärna som gift och familj. Och sen vill jag gärna jobba med någonting jag älskar och tycker är kul. Och helst någonting där jag får jobba med människor. Och finnas där liksom för människor som kanske har lite tuffare eller inte alltid har det så jättebra. Att kunna finnas där och liksom ha en trygghet för dem och få dem att må bra. Så det är väl det jag ser mig själv om 10 år. Att vara lycklig, ha en familj och ha ett jobb där jag trivs på och känner att det ska vara kul att vakna upp och gå till arbetslivet. Ungefär som jag känner nu att det ska vara kul att gå till skolan. Så vill jag känna sig mitt jobb sen i framtiden. Att det ska vara kul och spännande. Och om det finns något du kan hjälpa mig med alltså, sista året. Jo, men det är väl stötta och finnas där och liksom hjälpa till. Jag tycker att om det liksom lärarna kommer fram till och liksom kollar hur man mår och så. Jag tror att det är väldigt viktigt att lärare finns där och liksom frågar hur man mår och hur livet rullar på. För att ens mående påverkar skolan ganska mycket. Så det tror jag är bra att man liksom, om en lärare finns där och hjälper till och att man också hör med klassen. Generellt hur det går i skolan och något ämne som är lite tuffare än de andra eller om det flyter på. Tusen tack Filippa, du ägde verkligen ditt samtal. Du är helt fantastisk. Då syns vi på måndag igen. Ha det så bra.